Ja, du borstar tänderna. Älskar inte du bilkör? Va? Älskar inte du bilkör? Nej. Det gör jag. De är så mysiga. Filmar du? Nej, jag filmar inte. Jag gör en skinksmörgås. Börjar bli lite för läskigt för att titta då. Vi är i en tunnel. Och det är folk bakom oss. Som ska dö. De är bakom oss. Och nu börjar det bli blå lampor. Vi kommer dö! Kommer vi dö? Kommer vi dö? Hallå? Kommer vi dö? Nej. Bra. Jag känner mig säker. Han ljuger för mig. Sist vi åkte vann jag 500 på den här. Vi spelar live från en båt. Vi spelar extrem konstig bord, fotboll. Här kommer bollen och jag har lite svårt att jag bara en hand. Ah, balle, jag kan inte hålla på och så. Gå och kör en liten dans. Ja, nu kör en dans. Skors! Oh, ja. Hon får se. Okej. Jag ska inte vara med Niklas att spela innan man dit. Jag ska göra det på det riktiga sättet som är exakt samma sak som spela innan man dit. Häng med här nu. Nu är vi alltså på stenaboten. Och vi står här på rik. Ja, det där. Det här är samma sak som spela innan man dit. Ja, spela en gång till. Fy fan om man ska till det. Nej, det gjorde jag inte. Nej, det har du inte. Banan! Nom, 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 banan! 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 Jag vill kolla om jag kan ta för en boll. Ja, en basketboll. Du vet väl att jag filmar dig just nu? Filma ditt hår, du ser jag ditt. Jag kan rulltrappa. Ja, nu har vi varit där i 5 minuter. Nu ska vi tillbaka på båten. Ja. Jo, det gjorde jag. Filma ditt hår. Titta, lite dansk hand. What the fuck, girl? Du kan inte ens hela socken så bra, va? Han har lukat på en sån liten sprit. Ja. Men på slutet. Fan, han tystar. Ja, han har. Jesper bygger jättelego och jag ligger ner på golvet. Jättesjukt och skönt mjukt golv. Jag ligger på golvet. Vad bygger du? Jag bygger en slöjflagga, vad är du? Jag ligger här och filosoferar om navelludd. Kik jag? Mm. Hej! Tack! Det ligger legobitar. Vad gör du nu? Jag kan bygga ej på den här. Okej. Okay. Gör du verkligen som med svenska flaggan? Vilket lag är det du hejar på varje jävla fotbollsscen? Holland. Ja, just det, Holland. Ah, fan. Din. Eller. Jag bara.
Ja. Jag ska på mina nötter. Jag har inte börjat. Ja just det, vi har en lite konstig tradition. Varje gång vi åker till Danmark eller vilken båt som helst så kastar vi såna här mjölkförpackningar ut i vattnet. Ja, vi vet inte varför, men vi går. Och det är exakt det vi ska göra nu. Ja, det är exakt. Okej. Vänta, man ska lossa. Varför det? Här kommer jag också med mig. Vill du ha en av? Vänta. Oh! Fan! Det där var inget bra. Jaja, skitsamma. Men det är lite kvar. Mamma! Fint. Du tar dig! Ah, nej, just förstå! Hoppa inte i linsen! Ja, nu är lilla Jesper glad. Han gör sig typ... Det är en telefon, det är nej! Fel! Ah. Jag kan åka om, sluta! Vem var det? Jo, mamma! Jag kan inte ringa om! Ja, kan vi bara gå till den här? Jesper Snabel. Titta vad jag typ håla i stolarna. Hej. Jo, vi ser ju. Den var sprung. Vet, jag har en känsla av att det här kommer bli en jävligt lång film. Ja. Du vet att vi har typ filmat i typ... Det var typ 10 minuters material här. Kanske får klippa i det lite. Åh, oh, det är ju min cola. Det är det ser mer häftigt ut på riktigt än vad det gör i kameran. Nej. Ja. Nej, nej. Kommer bara ramla. Ah. Nej. Ja. Aj, sluta, stoppa in det som den där. Han försöker våldta mig. Va? Ja.